I den senaste partiledardebatten så påstod Märta Stenevi, ett av Miljöpartiets så kallade språkrör, att informationsplikt, ja, det är i princip samma sak som förintelsen. Vi pratar alltså om personer som inte är flyktingar, inte har något skyddsbehov, inte försörjer sig själva och inte har någon som helst anledning till att vara i Sverige. Att det här inte är samma sak som förintelsen, det ska man inte behöva förklara för en vuxen människa. Men miljöpartisterna är inte vuxna människor. Mentalt så är de som små barn. Den här jämförelsen, den är inte bara grotesk ur en rent moralisk hänsyn, eftersom den på ett nonchalant sätt förringar förintelsens minne, men den är också totalt ologisk sett till den politiska verkligheten. Ett av de länder som har en motsvarande regel idag, det är nämligen Tyskland. Och ett av de partier i Tyskland som står bakom den här regeln, det är De gröna, Miljöpartiets systerparti, som jag vet att det svenska Miljöpartiet har ett nära samarbete med. Så en fråga som jag tycker att Annika Hirvonen bör svara på, det är om hon verkligen tycker att det pågår en förintelse idag i Tyskland, som då begås av hennes egna partivänner. Jag tror, fru talman, att hon inte kan svara på det, därför att hon är ett litet barn och hon tänker inte innan hon pratar. Tack.